skolan. Det är rätt roligt. Det ska jag göra. Det här är lite kul. Hoppas det syns här nu. Ja, men det gör det. Ska vi se. Ska. Här har vi ritpapper. Ja. Det var lille Kalle. Han är en liten kravat som går i skolan. Och de ska ha en sån här åhörardag. Alla föräldrar står runt om i klassrummet. Och det är ju då Kalle som... Han får ju inte en enda fråga för han är så snuskig, Kalle. Och frågar, hon frågar den ena efter den andra och Kalle sitter och viftar och räcker upp handen. får ingen fråga för hon vet ju precis var hände slutar. Så till sist är det ju bara Kalle kvar i klassen. Så säger hon ja, okej, okay, kan du komma fram till svarta tavlan Kanske rita ett litet hus? Säger hon. Ja, självklart, säger Kalle Så här, ska vi se om detta fungerar och rita så att ni ser. Gör han så? Ja, ritar ett litet hus. Ja, men det är jättebra. Jätte, jättebra eh, Kanske en liten trappa där man går in i huset, säger fröken. Ja, det ritar han en liten trapp, trappa här nere. så eh, Jättebra. Eh, en liten sol kanske som lyser uppe. Oh, ja, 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 säger Kalle. Då ritar han en liten sol här uppe. Eh, så. Syns det? Ja, ja jättebra. Eh, ja, men Det är jättefint, säger fröken. Då kan du gå och sätta dig. Nej, så han. Jag är inte riktigt färdig, sa han. Så här ser min mamma ut när hon tappar tvålet i duschen.